Kör vi tillbaka med en ny video. Var länge sedan vi hade kört en video. I snart kör vi lite creative med Milo. Börjar video med 200 pump. Och vi kör BHE edit build fight. Så vi hoppas att ni gillar videon. Glöm inte följa eller prenumerera. Och sen så kör vi. Man kan edita varandras sådana. Alltså vi är sämst, Milo. Alltså Milo, vi är sämst. Fan, nu laggar jag. 17. Så jag kör typ 10 minuter till. Jag gjorde så att den blev så här. Jag gjorde många gånger klassiken. Så att du fastnade i rampen. Så det blev så här gul, så kan man inte elita den. Eller märkt det kanske. Oh jävlar. Tvunda. Eller märkt det kanske. Ja, just det, det är one shot då. Eller ska jag vinna för hela parten skit? Eller min morsa bara såhär, vad har du bajt efter då? Bort är det här, Milo. Vad kan det lite då? Ingen shot, jag är inte reloadad. Alltså 30 pumpen är fan giftig. Hallå. Nej, nu ska vi inte vara toxic. Hur mycket HP hade du? Hur fan kan du ha? Jag taggade 30, sen taggade jag 100. Men du behöver inte bygga.
Fan, det gör ju bra. Så missar man den här liten. Alltså, vårt aim är sämst, Milo. Vårt aim är sämst. Måste sticka om typ 5. Oh shit. Jag såg inte att du var där. Ja just det. Ja men jag är fan. Jag är fan skit på det här spelet. Så taggar alla som pickaxen. Snart kommer vi att racea. Eller? Det är något ensam om. Där fan jag också blivit riktigt många gånger alltså. Det är så jävla störigt. Vad fan gör du? Så ingen har joinat den. Du får ta lite sämst på det. Vad fan ska du? Killing with trees. Bit the goldfish out of sense, Miller. Du är så jävla dålig. Nej, vad ska jag? Vi kör igen. Vi kör så länge vi kan. Fy fan vad det var bra. Speciellt när vi var vår alltså. Nej, det har du aldrig kunnat. Thank you.
Alltså min lillebror kolla på. Min lillebror kolla på Anomaly. Mm. Credit till dig Anomaly. Hallå pappa! Hello! Men han är ju jättelämplig. Ska tagga Anomaly i den här videon. Just nu, jag dödar dig. 100. Jag vet inte, jag såg bara att det stod en etta, sen såg jag inte mer. Visst kan du säga tagga dem i den här videon? Jag spelar lite bullshit alltså. Alltså, det är så mycket random damage alltså. Du kan inte ta 150 body shots. Va? Jag kan skjuta! Jag sköt skjuta! Jag älskar dig min hjärta. Kan inte sova utan dig. Drömmar hela natt. Vi hade 60 hopp. Du bög om du hyllar. Då är du bög. Här är det fisk. Jag hör en bra. Det är en nytt rekord för dig, Milo. Hur fan kan du missa det där? Ja då, vi har bara vunnit typ 2 matcher. Fast vi vann ju. Det stod ju samma Nightmare igen. Ja, han är lite. Jerikin, han är så jävla hårt. Nu 190. Gott och tag. Jag hade också 3 upp med då. Jag slog ett slag snabbare dig. Eller ett slag för dig, så vann jag. Tänk mig att jag på dig då. Det hade jag skrikit. Du hade bara aimbot! Jag hade 3 upp med. Oh. Men fan är det en pojkvän? Hallå, ruski pistets kurva i spida biljet. Men fan. 70, 80, 20. Fast hur grann han ser upp? 70 plus 80, vad blir det? 150 blir det. Eller? Här är ett fisk. Här är ett fisk. Här är fisk.
Det er en fisk. Du er bakfull her. Jeg gir at du dør med 5 og jeg dør til 10. Under pumpen. Eller fra one shot, jeg vet inte så mycket du hade. Du kan. Idag i alla fall. What the fuck? Fackla, sa jag. What the fackla? Du kan inte ha haft mycket hopp kvar då. Tvöla pumpen. Fy fan vad jag är bra alltså. Skyll på dig Milo. Skyll på dig ja. Bara för att jag blev bättre där på något jävla sätt så vet jag inte. Jag vet fan inte hur. Ja. Du är som en jävla råtta alltså. Bara springa iväg. Reloada! Jag klappar Milo. Jag klappar mig liksom på huvudet bara. Tänk mig versus Malte alltså. Stackars Malte. Det hade varit 200 pumpen om jag hade lagt den där. Jag märkte det. 160. Och sen en typ en pickaxe. Vilka spel med imorgon? Så kan jag kläppa ännu mer då. Hugo kläpp ju, Loke kläpp ju ska du nu äta. You trash kid! You trash kid!